Jaha, ja, det är dags för en ny tatuering, förstår jag. Och det får inte vara för dyrt. Nej, då har du kommit rätt, min vän. För jag ska hjälpa dig med detta. Jo då, det ska jag. Du ser lite rädd ut. Var inte rädd. Jag har lärt mig allt jag kan ifrån YouTube. Så det här kommer ni att lösa, förstår du. Oh ja. Titta här, titta. Jag har gjort dem själv. Jag fullkomligt älskar känslan när nålen penetrerar in i huden. Men nu är det din tur. Du kommer att få jättevackra ögon. Nu kommer jag.